Okej. Okay. Ska vi gå in? Kom. Ja. Så idag ska vi ju bygga... Vi håller på att bygga in grillen där uppe. Vi har byggt en sida. Så ni ska få följa med på andra sidan. Och som ni ser där så har jag börjat planera lite för luckorna. Som är... Det här är från panelen. Överbliven panel till huset som vi ska använda. Så jag har fuskat lite bara så att ni vet. Så det kommer ju vara något sånt här kanske. Mm. Sen så är väl tanken att jag kanske ska försöka gjuta en bänkskiva och ha som yta. Men just nu tog vi lite köksluckor bara. Överbliva eller rester. Men den tog inte vatten tyvärr. Nähä, det är dumt Göteborg. Men sen så testar sig fram. Så att är det några snickare som kollar så kanske de tänker vad håller han på med. Men... Hur har du lärt dig då? Ja, alltså jag har vuxit upp och gjort det mycket när jag var liten med mina föräldrar. Mm. Både pappa och mamma är duktiga på att göra mycket hemma och fixar och donar. Så att... Det har alltid varit kul att vara med och hjälpa till. Hjälpa till mycket att tjäna pengar på att klippa gräs och sådana grejer. Så jag tycker det är roligt att göra, alltså, vara ute och göra massa saker. Så att det har växt fram och sen när man flyttar till hus så blir det en del att göra. Ja, man tvingas. Mm. Ja, den ska ju vara 88 hög då. Mm. Det är bänkhöjden. Och så vill jag nog ha på mitten vill jag nog ha så att luckorna ska kunna... Att det ska vara mitten där möta så att de kan öppnas utåt, om man säger. Så att det blir stort. Det är det som är det svåra, tycker jag. Att stå och tänka och komma på hur man ska göra. Ja. För att få det... Det är rätt, så skriver man en dag så glömmer man av vad man har skrivit. Just det. Men jag tror 175 ska den vara där. Så gör man botten först, nästan. Exakt så. Så, vi sätter på oss hörlurarna. Ja, håller vi för den. Och glasögon är viktigt att ha. Oj. Den perioden är nu i träningen. Om man jämför den med under säsong, hur är det nu när det är liksom försäsong, gymmar? Tänker, är det lite mer avslappnat? Jo, det är det faktiskt. Det blir enklare. Visst, du ska prestera, men inte på samma nivå att du ska spela matcher 3 gånger i veckan. Så att det är en annan känsla när du är klar med träningen. Att du kan gå hem och göra lite vad du vill. Du kan spela golf eller du kan umgås med dina familjemedlemmar. Och det blir ett annat liv utanför. Mm. Även om det är en tuff period träningsmässigt och allt sånt så är det är inte den här samma anspänning. Sen så är det klart att man saknar de tiderna också, men för många så tror jag det är väldigt skönt att få ett break och göra någonting helt annat. Jag tänker att det kanske är bra för gruppen också, eller för laget. Ja, eller? Och nu är det så att det är en ny grupp också. Och just det. Sätta samman och lära känna de nya killarna. Mm. Och man tränar ju, alltså sommaren lägger man ju upp för att man ska orka spela matcher. Ja. Så det är ju det man håller på med. Visst, det är coolt att ha fräcka resultat hit och dit, men grund och botten så är det ju för att vi ska vara hela och friska hela säsongen. Men det är ganska tufft eller ganska hårt nu väl? Jag tror det är väldigt hårt. Det är ju den hårdaste perioden på året. Ja. Så att det är ju slit och fläng och det är tuffa veckor. Mm. Samtidigt så är du ledig på helgerna och får 2 dagar och gör annat. Men veckodagarna är ju absolut tuffa. Mm. Så vi har hängt upp lite tröjor faktiskt här inne. Du får komma upp på nu. Vilka är det med tröjor då? Det här är ju LA Kings. Bakom väggen, där behöver vi inte kolla på. Nej, den behöver vi inte filma. Men det här är lite sådana coola grejer från NHL. Något bråk med Chara. Hayes. Första målet. Första matchen. Första målet i Montreal, tror jag. Sen så har jag Montreal-tröjan. Matchanvänd. Philly matchanvänd. OS. Och så Minnesota Wild också första året. Här nere blev mitt. Fick jag inreda. Så det blir lite tröja, så att det blir riktigt schysst faktiskt. Det blir lite sportrum. Det saknas lite lister, men fokuserat på det. Nej, det behöver inte jobba på. De ska komma någon gång. Nej, nu går vi ut och köper ut, så det är roligare att såga, tänker jag. Vad tänker du på när du tänker på säsongen? Som var? Vi hade ju en fantastisk försäsong, där liksom grejer bara stämde, kändes som. Vi vann hela tiden och spelet satt. Kanske blir lite självgoda i det och sen så kom serien igång och vi halkade efter och liksom fick inte ett spel att stämma riktigt. Det kändes som att vi fick igång det där, framförallt bortaresan. När vi var borta i Örebro tror jag vi vände, det var en riktig krigarmatch. Jag tror Rydahl gjorde 2 mål och
Det var liksom så här, vi spelade jättedåligt men vi fick ett resultat vi behövde. Sen så Davos, lite högerhöjdsträning. Det var inte så att spelet var bra där, men vi lyckades vinna och vann några matcher och fick spela de här slutspelsmatcherna som är roligt. Då sen helt plötsligt så var det slutspel och blev vi utmanade på ett sätt som vi kanske inte var beredda på att Leksand skulle göra. Och det blev en tight serie. Samma Skellefteå där, vi var kanske var lite tröttare första matcherna. Spelade ganska bra hockey stundtals också. Men så är det där, det är små marginaler och det gäller att få resultat med sig. Jag vet inte hur många matcher de vann i övertid under slutspelet, men det var en ganska hög siffra för mig. Sen så är det klart att tråkigt inte kunna gå till final, men vi sträckte det ut. Det var 7 matcher, va? Mm, ja. Så långt det kan gå, ja. Ja. Mm. Men om man tänker om ditt eget spel då under i slutspelet. Du hade ju ett mål där. Från sidan då så kändes det som att det var väldigt viktigt för dig, det målet. Jo, det var det. Jag kände väl riktigt kanske inte att jag hade en väldigt bra grundserie. Mm. Det var jättebra och fick ut liksom mycket av de spelande delarna jag ville i mitt spel. Mm. Och kanske inte riktigt fick ut det jag ville och kanske var lite frustrerad i slutspelet. Att saker inte stämde. Och sen att få det målet då och göra det på det sättet på hemmaplan i en viktig match. Det är stort. Alltså, jag hade mycket publik eller mycket familj och vänner på läktaren. Och det är något man liksom... Alltså, jag säger det hela tiden, man går och drömmer om saker. Men fan, det är ändå när man är från Göteborg och spelar för Frölunda så... Eller spelar Göteborg och spelar hockey i närområdet, så är det ju största man kan göra att spela hockey för Frölunda. Och då man får göra det, så är det jävligt coolt varje gång. Och när jag spelar i Växjö, jag brydde mig inte så mycket om som Växjö som stad eller som lag, utan jag bryr mig mer om Frölunda, hur det går för Frölunda. Ja. Så det är mer personligt hela tiden. Och samma när jag var i USA, liksom, där var man med där och gjorde ett jobb. Ja. Men här lever jag i Göteborg och mina föräldrar lever i Göteborg och alla. Så att det är fantastiskt roligt och den feedbacken man får är ju otrolig också, att känna den supporten. Och det är det som är fräckt att få spela på hemmaplan också. Känner man mer press då? Det gör jag absolut. Mer ansvar? Det gör jag absolut. Ja. Och det visste man ju när man kom hem att det skulle vara mer ansvar för... Framförallt så vill man att det ska gå bra för Frölunda. Alltså, och sen att man får vara en del av den ledargruppen i laget och få vara med och pusha hockeyn i Göteborg framåt. Det är ju fräckt, men det är också mycket press. Och det är en fantastisk stad att spela hockey. Och folk kräver framgång. Känner du det? På ett bra sätt. Mm. Alltså, det gör ju vi med. Vi är ju inte nöjda med att åka ut i en semifinal och jag tror inte att någon ska vara det. Liksom. För man vill vinna och jag tycker vi ska ge oss själva chansen att vinna varje år. Dixie! Vad är hon då? Ja, hon ligger under sängen. Hej! Vad gör du? Ska du komma ut? Jag kommer. Vad glad du är! Hej! Nu säger jag hit till kameran. Hej! Vi fick ju höra mycket om dina projekt i podden. Mm. Och då var det ju, vi pratade om allt möjligt. Men det var ju någon bokhylla vi pratade om. Den är här. Den bokhyllan. Är klar och den är här. Ja. Från Instagram till... Reality. Ja. Den blir ganska schysst, för den blir ganska levande faktiskt. Så att det... Den blir cool. Så att jag fick faktiskt en beställning av min bror i helgen. Han var här och kolla. Okej. Okay. Så han skulle vilja ha en. Så att det... Det är extra pengar vid sidan. Ja, den blir bra. Steget är klart, vi har sågat alla regler. Ja. Nu ska vi bara lägga pussel. Kul! Tänkte jag. Ja. Jag har fått lära mig min pappa, han är alltid så. Mm-hmm. Stoppar den i munnen. Jätteproffsigt. Mm. Man får gärna höra av sig om man gör något fel också. Kan man skriva det i DM till mig? Kommentar. Skriv en kommentar. Kan ju folk säga också om de vill ha att jag ska starta en YouTube-kanal för mitt snickeri. Kan ju klicka tummen upp på det här inlägget. Är det inte så man säger? Jo, likea för mera. Likea för mera. Kommer det mer? Alla projekt. Så, den blev bättre. Det är den vi tar med. Ja. Nu ser man ju vad det börjar bli. Men det är lite jobb kvar. Jag tänker att vi låter dig jobba klart. Så sticker vi. Och så får du visa hur det blir när det blir klart sen. Absolut. Det låter som en plan. Nu har vi ju första delen i alla fall. Vi ska en del till och så på med benen och så hör jag om när det är klart. Ja. Sådär ja. Då var dag 1 klar. Jag har lyckats fixa stommen här. Ska visa. Kan ni få se? Så där har vi stommen.
Nu har det gått några dagar sen ni var här och kikade på när jag byggde stommen. Tyvärr har det regnat lite så jag har blivit lite försenad, men till slut nu så har det varit några soliga dagar efter helgen så att jag kunnat stänga ihop det andra. Det här var ju det. Det var det som var gjort när ni var här och kollade lite. Och nu gjorde vi andra sidan och som ni ser här så har vi fixat stommen, byggt luckor och lagt in en låda. Inte riktigt klar än, men det får vara så just nu, tänkte jag. Men det blev väldigt schysst, helt inbyggd. Jag slänger in en bild också så kan ni kolla på den. Men riktigt nöjd och det var kul att ni vill följa med och ha en god sommar nu så ses vi i Skandinavien till hösten.